framför oss det är en oljemålning på duk för det första. Som är tillskriven konstnären Tintoretto. Tintoretto är ett smeknamn. Hans riktiga namn var Jacopo Robusti. Temat, motivet är Johannes döparen som döper Jesus i Jordanfloden. Kompositionen är delad i 2 halvor kan man säga, rent ikonografisk. Vi har en del till bakom ryggen på Jesus som representerar himlasfärden med änglar och puttis och gröna palmer, en idealisk värld. Och på andra sidan bakom Johannes döpare som var mera icke-helig så att säga är livet på jorden representerad med alla de momenten som tillhör livet på jorden. Målningen är inte signerad som det ofta var på den tiden. Signaturen är en aspekt inom konsthistoria som är ganska sent förekommande. Att tillskriva en målning är resultatet av en ganska omfattande process som omfattar både studier på målningens stil, manér, visuell yta och ingående studier, analysarbete och vad som finns bakom ytan. Den här orangea färgen var inte tänkt så från början, utan det var en helt annan kulör. Det är konnässörens öga som ska försöka att fatta beslut om rent visuellt målningen är målad av en viss konstnär. Den här linjen så är typiskt Tintorettos arbete. Rent stilistiskt sett så finns det flera moment som knyter tavlan an till Tintoretto. Den vetenskapliga undersökningen har gått så tillväga att vi har tittat på underliggande skiss. Vi har kontrollerat pigmenttypologin genom ett undersökningsmetod som heter falso colore, false color på engelska. Och kunna konstatera att målningen har flera pigment som faktiskt är samma typ av pigment som Tintoretto använde under sin arbetstid. Vidare så kan vi nämna de här enormt säkra och snabba penseldrag som figurerna är målade igenom. Som också vittnar om hans måleriska strategi, nämligen att Tintoretto hade alltid bråttom. Han var Venedigs stadskonstnären, han var den som fick alla uppdrag och det skulle målas snabbt, väldigt snabbt. Attribuering är viktigt för att komma fram till ett konstverks sanna, äkta identitet. Konstverkets identitet har en stor betydelse för konstverkets status och för konstvärdets ekonomiska värdet.